Hej och välkomna, så ska vi ut på en promenad idag igen. Och så visar vi oss vägen längs älven då, eller runt Axel V. Erikssons väg som den också heter. Får ni följa med på en fin promenad längs älven. Här kommer vi fram till
Och här slutar promenaden med en fin utsikt över Dalbosjön. Dela och prenumerera gärna så ses vi nästa gång. Hej!